Hallå ja och hjärtligt välkomna till manskautspel.se med Lasse och Vesna Bengtsson. Vi sitter nu i bilen på väg emot Mellbystrand för att fira Valborg på en ställplats. Och vid ratten har vi hustrun Vesna Bengtsson. Hon håller hårt i ratten för det är blåsigt då nämligen. Men det är ganska så blå himmel så vi hoppas på bra Valborgsväder. Ställplats Mellbystrand tar 285 kronor per dygn så vi har rätt höga förväntningar på den. Vi får se, och ni också, om ni kan med på den här laturen. Vi har även bokat restaurang förresten på restaurangen Delfinen. Så ja, då var vi framme. Det var helt okej. Det är inte den vackraste ställplatsen kan man ju säga direkt här. Ni ser den vita muren. Men funktionsdugligt. Och här ser det ut. Står igen. Och har vi ett trevligt par ifrån trakterna från Halmstad. Och nu kommer den viktiga. Kommer fram bilen. Skål på den. Så hänger ni med oss den här dagen i Mellbystrand. Då vandrar vi runt lite grann och kollar hur det ser ut här. Ni ser, det är grus. Och det blir väl gräs här småningom. Vi har redan gräs på många platserna. Så det är egentligen en stor parkering. Och just nu pågår det alltså en renovering. Så det är en byggarbetsplats här. Tyvärr, eller både positivt och negativt. Huvudvägen går precis utanför. Så det är att komma hit. Men trafiken hörs, kan jag säga. Men det är nära ner till stranden. Det är inte många hundra meter. Så det är bra läget trots allt. Som sagt, ställplats Mellbystrand. Och här har vi deras sanitetshus, servicehus. Och här bakom, där bygger man för fullt. Det ska bli ännu fler platser. Jag skulle gissa på en 12, 15, kanske 18 nya platser ytterligare. Och de är bakom de här murarna. På gott och ont. Murar är inte vackert kanske precis, men det känns som fängelsmurar. Men det tar ju vinden och det blåser ibland här i Mellbystrand. Här har vi då som sagt sanitetshuset, en vask och tömningen av svartvatten. Alltså toatömningen har man där. Det är funktionsdugligt. Man får en kod när man bokar. Det får man på mail och den knappar in här. Så går du in på toaletten och gör det du behöver göra där inne. En här toan, damtoan, brandsläckare däremellan. Här har vi då säga huvudbyggnaden och reception obemannat, men i alla fall här kan man läsa om regler och så vidare. Om man kan knappa in adressen på nätet kan man betala på direkt. Och här borta i en container har vi då duschrummen och dessutom en toalett. Och det är kameravakat, det är trots allt lite positivt att man koll på en. Men man går in här, det känns som att gå in, jag vet inte var, Tjetjenien något liknande. Det är knappast lyx alltså. Det luktar inte fräscht heller. För 285 kronor förväntar mig betydligt högre kvalitet än detta. Men ja, det är en dusch. Det går att duscha där inne. Där är kallvatten och lite varmvatten. Och dessutom då en extra toalett här också. Och öppna där får vi se. Där är det rörigt inne. Kolla. Aj, aj, aj. Nej, kom igen. De får en chans till. De ska renovera. Då hoppas vatten blir bättre. För annars kan jag inte säga att jag rekommenderar det. Så gott folk. Vi träffade precis ett helt underbart par. Så vi sitter och snackar med och dricker pilsner. Och Anders, han vill göra lite reklam. Program om sig själv. Så häng med här nu får ni se. Så, här har vi han. Anders, ja. Ifrån han presenterar sig själv. Halmstad, härifrån. Det var ett jättetrevligt par vi träffade här och snackar och... Ja, man har gått i väggen i förra året och så har jag hittat något jättebra sätt att må bra. Så jag ska visa här vet, vad jag har gjort. Jag ska börja med en som är färdig. Där vi ser. Här har vi en som är färdig duk här som... Så. Så har jag mina initialer här och att den är lite skrynklig och så, det ska strykas till lite. Och denna har jag gjort, det tar och har tagit en 2-3 månader att göra. Och den har en gammal arbetskamrat köpt och hon ville ha denna duken. Så har jag gjort det. Så, och så. Och så har jag precis blivit pensionär och så att min dotter hade köpt en annan som jag inte vet när jag kommer påbörja. Jag har två stycken sådana här andra dukar med julmotiv att göra.
Så att det blir senare. Så att den har jag fått i present av dottern som pensionspresent. Har precis gått. Så att ja, det var det jag hade och bra så. Lycka till med handarbete. Det var det här härlig gubbe, va? Går man i väggen ska man antingen hålla på och sy som Anders. Eller gör man som jag. Har en YouTube-kanal. Rätt häftigt. Det var nästan samma historia jag och när Anders. Häftigt att man träffar folk på ställplatser och campingar. Då går vi in och kollar restaurangen. Så, då är vi inne på restaurang Delfinen. Och har beställt ett glas öl och glas vin. Och vi ska nu käka lite grillbuffé. Säg mig. Då promenerar vi ner mot stranden. Musik. Kanske en bar till och med om man har tur. Ja, det här är verkligen udda upplevelse. Men nej, nej. Kolla människor. Oj, kolla. Säg dag två faktiskt, efter dag ett. Så då är det 1 maj. Upp till kam. Ja, i alla fall. Dag två inleds givetvis med frukost. Först toalettbesök på den ganska mediokra toaletten här. Hela ställplatsen är ganska medioker, för att tyvärr säga. Funktionsenlig så här. Här är gräs, här är singel att stå på. Här är el, men... Ja, det var det. Det är en parkeringsställplats utan något extra, så att säga. Där el och det var väldigt med 16 ampere. Det finns toaletter, det finns stuff, men kvaliteten var ju så där. Men vi hoppas verkligen att de kommer att vakna igen, och efter renovering blir det kanske hur fint som helst. Det får vi hoppas på. Det är fint läge i alla fall här. Perfekt läge på 100 meter från stranden bara. 2-5 kronor, då måste man ha bättre kvalitet än så här dock. Så håller tummarna att det blir bra till sommaren. Vi ska kanske testa det igen då. Här käkar vi lite god frukost, nykokt kaffe utan koffein. Och du, tack för att du kollade den här filmen. Tusen tack. Ny film inom kort. Ha det allra bäst.